Toppen. Nu ser jag att klockan är 13:31, så vi har redan börjat det här webbinariet. Hjärtligt välkomna in alla. Jättekul att se att så många har hittat hit. Idag så har vi så kan vi ta tag i ett ämne som har diskuterats inom REM-projektet under lång tid, nämligen hur man kan sända olika seminarier och konferenser med hjälp av olika webbsändningar eller webcasting. Och vad vi har diskuterat mest inom REM-projektet, resfria möten i myndigheter, för er som inte har deltagit här innan, har varit mest den rena virtuella varianten, att man har diskuterat man diskuterar helt virtuellt, det finns inga fysiskt på plats. Men vi ser att det blir mer och mer vanligt att man tillgängliggör olika konferenser och seminarier genom att sända ut dem på webben. Antingen som en ren tv-sändning, envägsutsändning, eller att man har möjlighet med olika chattfunktioner eller på annat sätt har möjlighet att kunna ge feedback in till mötet då. Och det har vi sett, om man går ut och söker och tittar, så ser man att det är rätt många kommuner idag som gör så. Vi har även ett antal landsting som går ut och tillgängliggör sina möten i landstingsråden eller motsvarande kommunen, kommunråden, som webbsänder olika möten. Regeringen gör det här också. Men även organisationer som hade vi Emanuskyrkan går ut och webbsänder. Vi har innebandyförbundet webbsänder, handbollsförbundet och andra organisationer. Så det börjar bli mer och mer populärt att göra det. Och därför så har vi tagit till oss det här den här frågan och bjudit in ett antal personer som känner till hur gör man detta i praktiken. Hur ordnar man webbsändningar? Och varför ska man, vad är skälet för att göra det? Vad är bevekelsegrunden för att faktiskt gå ut och sända de här? Och vad tycker personerna som sitter i andra änden om det? Vad är nyttan med det hela? Så att vi har nu 1,5 timme på oss att se till att titta lite närmare på de här frågorna. Jag kan snabbt dra programmet här. Vi har vi kommer ha en kort introduktion som vi har nu. Sen så kommer vi gå till den mer praktiska sändardelen utav det här webbinariet. Och då har vi bjudit in två Bengt, vilket är rätt fascinerande. Bengt Littorin, som har jobbat på Naturvårdsverket under lång tid och som har jobbat med de här frågorna under lång tid framförallt, och även uppmärksammats och fått utmärkelser för sitt arbete med att se till att ge, där har vi honom, Bengt Littorin, med att sända ut den här typen av seminarier och konferenser och tillgängliggöra den utanför storstadsområdena här. Ett arbete i demokratins tecken här. Vi har också Bengt Gran som har jobbat för Compodium och har sedan Jura eller Krita-perioden hållit på att jobba med den här typen av digital teknik och enträget jobbat med videokonferenser och nu med webbaserade möten, och är vd, grundare och vd av företaget Compodium, och kommer att berätta om sina erfarenheter av att jobba från att möjliggöra den här typen av konferenser. Sen så kommer vi titta utifrån användarsidan.
eller beställarsidan. Där har vi glädjen att ha med Lisa Lindström som jobbar på Länsstyrelsen i Norrbottens län, ska det vara, inte Västerbottens län. Bengt, du kan hjälpa mig att ändra det kanske då. Vi skulle haft med en Maria från Västerbottens län, men hon blev sjuk tyvärr, så att Lisa har lovat att hon ska hoppa in lite senare här. Hon sitter just nu på ett annat möte, men förhoppningsvis kommer hon in lite senare. Och Jens Mattsson från Jönköpings län, från Länsstyrelsen där, som kommer att berätta om varför man väljer att webbsända därifrån och hans erfarenheter utifrån det. Sen så har vi möjlighet att ställa frågor och debattera. Och sen så avrundar vi vid tretiden. Jag ska säga nu, och det borde jag ha sagt här innan, men jag ska säga att vi har vi spelar in det här webbinariet. Så att om ni inte vill att något ska synas i det här webbinariet, så får ni undvika och chatta. Men det skulle vi gärna vilja att ni gör och skriver in i chatten där. Så att ta gärna, prova allihopa och skriv ner längst, vad har vi där? Där nere har vi den, ja. Har vi chatten, skriv gärna in var ni sitter någonstans i landet här nu, så att ni får liksom testa och värma upp fingrarna på chatten. Så kommer Bengt Littorin att hjälpa mig att försöka hålla lite koll på den här chatten och plocka fram frågor under tiden som vi kör webbinariet här. Vi kommer även ha möjlighet för lite frågestunder efter presentationer. Vi kommer att köra lite snabbundersökningar. Dock är nedladdning av dokumenten möjligt att vi hinner med att fixa det under tiden. Det har vi inte hunnit fixa. Vi fick de här dokumenten ganska sent. Så att vi ska se om vi kan få till det. Vad vi ska säga också, det är att ni har möjlighet att stanna kvar en liten stund sen efter. Vi håller det här fönstret öppet under några minuter. Och är det någonting som ni vill ställa, då kan vi släppa upp möjligheten för alla att prata, ställa frågor verbalt, och även då har vi möjligheten, större möjligheter att fixa till den här nedladdningen av dokumenten. Toppen, jag ser att ni börjar skriva i chatten, alldeles utmärkt alltså. Bra, men då börjar vi. Är det någonting jag har glömt, Bengt? Lite ljud ska vi ha från dig också. Var tyst nu. Okej. Utmärkt. Men då kan jag passa på att lämna över ordet till dig, Bengt. Dina erfarenheter. Så att det är liksom, allting flyter ihop mer eller mindre. Är det rätta termen förresten? Kan till börja med liksom, kanske komma överens om ett antal tekniktyper som vi jobbar med. Som till exempel då webbsändningar eller streaming kanske vi kan kalla det för, eller videokonferens eller någonting annat så här. Men på den här tekniken så bygger vi mötesformer för att lösa de här mötesutmaningarna. Och jag streaming. Tänkte bara först liksom bara definiera några sådana utifrån hur jag använder dem. Så där, ska vi se. Vad där? Ja, vi kan börja med webbmöten, rundabordsmöten, traditionella möten. Som mer eller mindre jämlika samtalsmöten. Och det behöver ju förstås då inte vara webbkonferens. Det kan ju vara videokonferens eller någonting annat. Men det är ju mötesformen är ett rundabordsmöte. Vi har webbinarierna, det som vi gör nu. Som är virtuella auditoriemöten med interaktion men inget fysiskt deltagande. Möjligheten att precis som ett fysiskt auditoriemöte så kan vi
kommunicera, ni kan ställa frågor till oss, men ni har inte samma rätt till ljud och bild som vi som sitter på scenen så att säga har. Och just nu kör vi Adobe Connect, men i princip kan du använda ett annat webbkonferenssystem eller du skulle kunna använda en streamingtjänst för det också i princip. Men i min definition så finns det ett mått av interaktion i det. Till skillnad från webbsändningarna som oftast bygger på fysiska möten, behöver alltså inte vara det, som blir tillgängliga virtuellt utan egentlig interaktion, alltså mer som tv-sändningar. Och fokusen ofta i det här fallet är det som händer i det fysiska rummet. Det kan vara en tv-studio eller motsvarande en tv-studio eller den fysiska konferensen. Och det blir som ett möte utanför det andra mötet kan man säga. Så jag talar om mötesformerna, webbmöten, rundabordsmöten, webbinarier och webbsändningar. Och sen i praktiken så flyter de där ihop till en hel del. Den fysiska konferensen, när vi, idag ska vi tala framförallt om strömning eller streaming, sändning från fysiska konferenser, alltså det senare. Och vad värdet av det fysiska mötet eller fysiska konferensen. De flesta som är där kommer nog säga att det är möjligt att nätverka, att träffa kollegor. Kanske nya, kanske gamla man känner, men framförallt att få samtala i det spontana mötet som finns där. Och det finns ju inte med streaminglösningen då. För där är det ju bara det som händer i föreläsningarna och sånt som vi kommer få ut. Och i många fall så är det så att vi kanske är lite, när vi ordnar konferenser fysiska så är vi lite för angelägna om att pressa in en massa information. Alltså information är ju ingenting vi ska måna så mycket om på konferensen. För det vi har där, det är interaktionstiden. Och min tes här är att vi ska inte slösa dyrbar interaktionstid på passiv informationsöverföring. För det har vi så många andra vägar att göra. Men det som är unikt där, det är det fysiska mötet. Och utifrån det så kan man komma in och fundera över, profiterar webbsändningen på det fysiska mötet? Många gånger när vi har gjort det här så har de som ordnar konferensen hos oss sagt att nej, men vi ska inte gå ut och tala om att vi webbsänder för då kanske folk inte kommer hit. Och frågan, gör de det? Händer det liksom? Utifrån det jag sa tidigare så tror jag att man kan säga ganska entydigt nej på det. Därför att konferensens huvudvärde är att träffa andra människor. Och sen får vi lite föreläsningar och sånt som kan vara nog så bra. Det är inte bortkastat på något sätt. Men det är inte huvudnumret. Och det betyder att det är ganska få som kommer att välja att titta på en strömmad konferens om alternativet är att kunna åka på den. Sen kan det finnas lägen där man inte hade råd, det fanns inte pengar i budget för att åka på konferensen. Eller man hade inte tid, man måste göra någonting annat. Och då spelar det ändå en roll. Så att man gör det. Men det profiterar inte egentligen mening på det fysiska mötet. Snarare kanske tvärtom. Att lyfter vi upp det och strömmar det så ökar intresset att vara med nästa gång. Alltså det hamnar på en högre nivå. Typexemplet är TED-konferenserna i Kalifornien. Om ni känner till dem. Det är fantastiska föreläsningar. Och när det verkligen lyfter på allvar, när priserna på att få vara med på konferensen och lyssna som publik blev skyhöga, det var ju när man började sända dem. De blev kända över hela världen. Nu kanske inte våra konferenser riktigt hade den potentialen, då, men inte desto mindre så bidrar det sannolikt intresset för konferensen. Sändningens värde. Varför ska vi sända? Ja, jag konstaterar då att vi generellt sett har ganska få live-tittare.
Vi har haft konferenser och sändningar där vi har haft över 1000 live-tittare. I min värld så skulle jag säga att det är extremt. Det har hänt 2-3 gånger tror jag vi har haft så många. Och det var tidigt. Vi får inte så många nu för tiden. Utan snarare är det något tiotal som tittar live. Men många uppskattar att det här finns efteråt. Det är viktigt som dokumentation från konferensen. Och den här att när jag kommer från konferensen kan jag säga att tidigare så var det så att då sa jag du skulle ha varit där. Det var en så fantastisk föreläsning. Synd att du missade det. Och nu kan jag säga det var en så fantastisk föreläsning. Du skulle ha lyssnat på den. Här har du länken. Gör det. Och det är ett värde som uppskattas. Vi vet dock inte riktigt hur mycket och så vidare och så vidare. Men när jag pratar runt med folk så är man glad att man gör det här. Dock återstår det att faktiskt djupintervjua deltagarna och se titta, verifiera det här. Så. En annan sak som mer handlar om varumärket för organisationen. Vi upplevs som öppna när vi sänder. Att det vi gör inte är hemligt. Man kanske inte tittar på det live men man vet att det finns där. Vi är också ett värde. En öppen organisation vill vi vara. Och sen så skapar det uppmärksamhet i sociala medier att vi sänder konferensen. Att vi bidrar till samtalet runt konferensen. Och också det här att just nu pratar den här personen, det är jättespännande. Eller få citaten och så kan man gå in och titta på det. Vilket också ökar intresset. Det är dock inte jättestort det heller. Men det finns ett ökat intresse av det, absolut. Men med detta sagt då så ganska få live-tittare men det mesta men man uppskattar efteråt. Så kan man ju ta med sig och fundera över om det finns anledning att låta bli att sända och bara spela in. Om det finns lägen när det är värt att göra det. Nu är det i praktiken så att när vi, för det händer att vi gör det, att livesändningar och inspelningar sker med precis samma teknik. Möjligtvis kan få till lite bättre upplösning på det som vi spelar in. Men så att det är liksom inget riktigt, det är inte dyrare eller svårare att sända. Så att när vi låter bli att sända oftast så handlar det om att vi kommer till ett ställe där vi utlovade eller inte ens kan få någon vettig bandbredd och då kan vi låta bli. Därför att sända med dålig bandbredd det är också en dålig inspelning. Så att då är det bättre att låta bli för att ändå rädda inspelningen. Så. Eftersom vi då inte jobbar båda två samtidigt. Naturvårdsverket använder ett antal kanaler för sändningar. Vi använder Bambuser som är vår huvudkanal. Huvuddelen av våra sändningar går den vägen. En betalkanal. Vi betalar en ganska måttlig summa och får det vi behöver där. Fördelen med den är att den ganska låg latency, alltså den liten eftersläpning på sändningen. Ändå är det så att jämfört med webbkonferens så är ju eftersläpningen i en sändning ofta väldigt mycket större. Men det gör inte så mycket eftersom interaktionen, eller det är låg interaktion, så det gör ingenting om det ligger kanske till och med en halv minut efter ibland. Och den beror det lite på bandbredd och sådana saker, men eftersläpning blir det. YouTube använder vi också en del. Och det gick inte att göra förut. Vi började innan YouTube var möjligt att sända på. Jag tycker den är lite krångligare. Möjligtvis ger den bättre kvalitet. Det är svårt att säga. Jag vågar inte gå bet på det. Men det blir bra kvalitet på det. Det är stabilt. Extrem latency. Det är flera minuter efteråt. Efter, så att, försök inte ens ha någon form av chatt i det. Fördelen är ju om man använder YouTube som sin huvudvideokanal. Då hamnar sändningen i det övriga flödet i kanalen. Och det finns en värde i. Och den är gratis då. Om det är ett problem i organisationen.
Och sen använder vi faktiskt, och det jag säger att det flyter ihop, vi använder Lync och Adobe Connect för vissa sändningar. Ofta är det så att alltså inspelningsfunktionen är ganska bra i de här. Ibland kan det vara så att vi trots allt vill ha lite interaktion. Möjligt att ställa någon fråga på distans. Och då är ju de här bättre. Men det kan också vara så här att det är en mindre konferens. Jag kan inte vara med och sköta inspelningen. Och då får jag hänvisa dem till att använda webbkonferens. Framförallt Lync då, som alla våra handläggare har det. Och det blir förvånansvärt bra kvalitet på det. Vi har gjort hela konferenser på det viset. Förutsatt att man ser till att ha bra ljud in. Det är konferensljudet som ska mixas in i datorn. Inte någon lös mick. Så. Och sen i vissa fall specialkanaler vid behov. Det kan vara till exempel, vi hade klimatforskningskonferensen som jag har glömt namnet på. Ett antal bokstäver ihop. För något år sedan, och vi var ansvariga för den. Och då sa man från sekretariatet att det här skulle, deras presskonferens eller redovisningen skulle sändas. Och man ville ha extremt stora krav på antalet samtida deltagare och naturligtvis absolut säkert att allt skulle funka. Och då fick vi köpa in den tjänsten och då hamnade det på en av våra större leverantörer av den här tjänsten. Jättebra blir det förstås, men dyrt. Jag tror vi betalar närmare 100 000 för den någon timme där. Medan jag för en normal sändning på en konferens räknar att om jag inte gör det själv så köper jag in den tjänsten för någonstans mellan 10 000 och 15 000 kronor per dag. Och sen beroende på vad man har eller vilka krav man har så hamnar man någonstans därifrån och uppåt. Då kan man väl säga. Ja, precis. Google Hangouts som är och YouTube. Ja, precis. Lite om statistik, lite kort. Vi hade förra året 11 konferenser. Totalt var det 56 timmars sändning. Varje konferens är ju flera små sändningar då. Man gör ju paus mellan i varje fika, rast och lunch och sådär. Men totalt 56 timmars sändningar. Och om man då tittar på hur det här används så har det 70 dygns visningstid från den här tiden. Så det används ändå en hel del. Så, det är bra. Men framförallt i efterhand. Och som jag sa så använder vi Lync Skype for Business för små inspelningar. Därför att det är så enkelt och ger någonstans en anständig kvalitet för det. Men de stora konferenserna kör vi via vår normala strömningstjänst. Med ordentlig kamera och så vidare. Och det ger oss ett arkiv. Så vi började 2010 var första sändningen. Ett klimatforum och därefter en presskonferens. Den första presskonferensen om vargjakt sände vi. Den hade vi 1400 live-tittare på, tror jag. Eftersom vi kör en öppen kanal så är det möjligt för vem som helst att bädda in den här sändningen i deras egen webbplats. Och det kan man göra. Jag tror till och med att det var så att Aftonbladet gjorde det, jag har sagt, just då. Så det var därför vi fick så jättemånga tittare. Och för vårt perspektiv så är det positivt. Alltså vi vill ju sprida informationen om det här så att inbäddningslänkar och sånt, koder är ju öppet och möjligt att plocka upp för vilken bloggare som helst egentligen. Att göra. Precis som alla våra filmer och sånt som ligger sedan. Men vi har ett bra arkiv nu. Sen 2010 har vi ett arkiv på alla större konferenser, alla föreläsningar på våra konferenser. Vilket är en enorm resurs som då används alldeles för lite, kan man väl säga. Och det gör att jag är lite egentligen intresserad av att diskutera kring, för att livesändningen är ju en sak. Men värdet av den kom ju väldigt mycket efteråt. Och man skulle kunna säga att vi
Produkten, konferensen, slut när konferensen är över. Alltså att organisera den fysiska konferensen. Den är över då. Men produkten inspelning, den börjar när den fysiska konferensen slutar. Så att om man då tänker att vi gör en broschyr, så är det inte så att ah, nu är broschyren färdig, nu lägger vi in i garderoben för nu är färdiga. Utan då har vi en ambition, en strategi för hur vi ska sprida det här. Så är det inte med våra konferensinspelningar. Och det är egentligen ganska stort slöseri. Vi måste alltså fundera över hur vi förvaltar värdet av det vi skapar. Så problemen med våra sändningar är ganska lite teknik. Kanske mera kommunikationsstrategi skulle jag säga. Faktiskt tänkt runt det vi gör. Jag ska bara nämna någonting jättekort om tekniken som jag använder. Och då vill jag säga så här, är det någon som är intresserad mer konkret över vad prylar som jag har och rekommendationer för det, så får ni jättegärna återkomma. Jag kan ge er en lista, vi kan prata om det. Men jag tänkte inte belasta det här mötet med det så mycket. Utan jag har förstås en kamera. Jag ser till att det går att plocka ut en digital signal från den som jag tar till datorn. Det går att använda en HDMI-utgång från kameran. Det har ju nästan alla kameror, även de allra minsta idag. Jag har fått gå över till en SDI, vad heter det? Kontakt, vilket är bra. Den har inte en bajonett, så den rasar inte ur så lätt. Det är jättebra. Och sen måste man ha på något sätt ha en konverter så man kan plugga in den här signalen in i datorn. Jag använder en mixer, ljudmixer med en USB-utgång för att plocka in ljudsignalen. Jag får alltid, där det är möjligt, och det är verkligen min strävan, plocka konferensljudet direkt från deras mixer. För att få så bra ljud som möjligt in i sändningen. Det är absolut A och O. Man kan stå ut med lite sämre bildkvalitet. Man kan rackars inte stå ut med dåligt ljud, för då blir det meningslöst. Och sen så mixar jag in presentationsdatorns presentationsbild. Alltså på samma sätt som ni ser här så ser ni min presentation. Det ska man göra även i sändningen. Jag vill helst inte filma av den. Händer att jag gör ibland om jag blir tvungen, men annars vill jag helst mixa in den. Så då blir det som en andra kamera kan man säga. Jag kör normalt med en kamera. Möjligtvis att jag har någon liten hjälpkamera, men i princip en ordentlig kamera har jag. Eftersom jag vill ha presentationsbilden så vill jag äga presentationsdatorn. Och koppla in den till mitt nätverk. Så nätverksutrustning är viktigt. Jag drar nästan alltid ett fysiskt nätverk som jag kopplar ihop. Så att jag har koll på det. Helst inte wifi därför att det blir lite slött. Men med trådat nätverk, en egen switch eller eventuellt en egen router. Så att jag får ett nätverk där båda alla mina datorer är kopplade ut på sändningen. Som ni ser här så har jag två datorer. Ha alltid en monitordator med er. Ni vill ha koll på hur sen. Sändningen blir. Nu är det slut på min tid, ser jag. Så ha alltid en monitor med. Det behöver inte vara någon speciell kvalitet. Sändningsdatorn däremot så har det bästa ni kan få. Det ger verklig skillnad och trygghet också att det håller. Så, nu är jag nästan färdig. Så här ser min sändningsprogram ut. Jag använder Wirecast. Det finns flera program ute på marknaden. Men det är att man kan mixa mellan olika bilder och olika ljudkällor. Och även fasta texter som man skriver eller ja, bilder som man har lagt in. Jag kör en kamera. Vilket gör att jag i princip får de här två vyerna då, framför allt. En huvudbild eller en bild som är inmixad i en picture-in-picture med presentationen. Och om ni får presentationen sen så finns den här länken till just den här sändningen. Så kan titta på hur det blir ungefär. Mina slutsatser då, till slut. Sändningarna är uppskattade av målgruppen. Men framförallt som arkiv. Så att se till att ni får, att ni har kvar dem och att ni marknadsför det efteråt. Vi skulle kunna förvalta de resurserna betydligt bättre. Och då tänker jag att gör det här, ska det göras under kommunikation.
De måste vara inblandade i det här och skapa ett strategiskt tänk runt varför vi gör det här och hur det här bringar värde i organisationen. Återanvända de här föreläsningarna på ett bra sätt. Om man ska börja spela in och sända, bestäm nivå innan ni handlar upp. Det är skillnaden med ju, man kan handla upp en 100 000 för en sändning, men man kan också betala 10 000 för den. Och frågan är liksom, vilken kvalitetsnivå vill ni ha och vad är värt att ta? Man kan göra ännu billigare. Jag vet att Sveriges kommunikatörer sänder med en vanlig telefon och de har nollkostnad på det där. Men de sparar ändå föreläsningarna. Det är inte tekniskt komplicerat egentligen idag. Tekniken går framåt, bandet går framåt, datorteknik går framåt. Så det är inte tekniken som komplicerar det. Men det behövs ett kommunikationsstrategiskt tänk för att det här ska bli bra. Tack Bengt. Alldeles utmärkt. Det var det jag tänkte säga. Vill höra dina erfarenheter av detta och dina tankar kring det. Inte bara tekniskt. Vi fick en liten duvning teknik där. Men har ni fler tekniska frågor så kan ni gärna ställa dem i chatten. Det är möjligt att vi kan ta upp dem under paneldebatten sen efteråt. Men nu tycker jag att vi går över till vår andra Bengt, Bengt Grahn. Och jag svarar gärna på frågor efteråt, precis, så att ni kan kontakta mig efteråt. Du kan om kanske ni vill skriva ner liksom, komma din lite djupare in i tekniken så kan vi prata. Och toppen, välkommen in Bengt. Tack för det Peter. Det är trevligt att få vara med på den här sändningen och få dela med oss av lite erfarenheter från 1700-talet, höll jag på att säga. Jag har väl korrekt observerat. Det finns ju några i Sverige som har varit med länge och jag hör väl till den kategorin som har varit med och varit fascinerad över vad den här tekniken kan innebära i ett väldigt tidigt skede. Jag heter då Bengt Grahn och är grundare och vd för företaget Compodium International. Och vi säger Bringing Minds Together, det är våran slogan. Och då är vi ju inte i den fysiska världen utan i den digitala förstås. Och det vi pratar om ofta, det är ju det digitala mötesrummet. Och som namnet Bengt sa så kan man ju ha alla typer av samtal i den digitala världen, både om det gäller den rena runda bordsamtalet, webbinarier eller mer enkelriktade utsändningar. Jag har ju då funnits sedan 97 och jag har hunnit med en hygglig massa uppdrag. Vi är mest engagerade just i dagsläget inom hälso- och sjukvårdssektorn. Vi har statliga ramavtal alla landsting och nu också via SKL med alla kommuner. Det är fantastiskt spännande men också en utmaning att få ut den riktiga nyttan med den här tekniken. Ursäkta Bengt, kan du säga om du kan få micken lite närmare munnen för det försvinner lite grann där när du pratar. Så. Där, ska vi prova där? Ja, det blir bättre, med brösttoner då. Tackar. Där. Ja, och det som karaktäriserar de här digitala mötesrummen då, oavsett leverantör och vilken teknik man använder, så är det att man har full duplex av video, ljud, grafik och chatt när man då samtalar med varandra. Och de allra flesta sådana här digitala mötesrum har ju möjlighet att välkomna alla typer av utrustningar, videokonferenssystem, datorer, mobiltelefoner och audiotelefoner. Jag såg att någon av er är med här, Madeleine är med på telefon och det är ju också en fantastisk möjlighet att kunna vara med den apparat man råkar ha. Och sen kan man då sända förstås och spela in det hela som vi gör i det här. Det vi har lärt oss nu det är ju att på senare tid att vi pratar med våra kunder och så om de här olika nivåerna, om de digitala talen eller de samtal man har. Vad är det för karaktär på samtalet? Är det ett öppet samtal
där alla kan vara med, där man pratar i kafeterien och på tunnelbanan och så? Eller är det ett internt samtal som mår bäst av att stanna inom företaget, inom organisationen? Är det ett strategiskt samtal där man faktiskt skulle lida skada av att den informationen kommer i orätta händer? Eller är det helt enkelt ett hemligt, ett secure samtal där man är lagbunden att värna om innehållet i det här samtalet? Där kan det gälla då en doktor som pratar med en patient, där man måste skydda patientsekretess. Det kan vara en bolagsstyrelse som vars samtal inte får hamna i orätta händer, som kan vara kurspåverkande, och därmed kan man då hamna i insider sammanhang och faktiskt hamna i fängelse, fängsligt förval för missbruk och så vidare. Och beroende på vart man sorterar in det här samtalet så ska man då välja teknologi. Och man ska också då ta sin funderare på hur man ska använda teknologin och när, om det finns möjlighet att ha det digitalt eller om man är bunden till det fysiska mötet. Och här har ju vi då haft den fantastiska glädjen att kunna utveckla deltagarautentisering tillsammans med svensk sjukvård, där vi nu kör BankID i Sverige, Norge, Finland och kusinen NemID i Danmark, där man alltså har koll, juridisk koll på vem som är med i mötet. Man loggar alltså in i det här mötet med BankID. Myndighetsutövaren då, det kan vara en bank eller en doktor eller så, en myndighetsutövare kan då använda det här SITS-kortet, det elektroniska accesskortet i datorn. Och då kan det här digitala mötesrummet också acceptera den typen av deltagare. Och på samma sätt när man tänker sig ett connected event som då är temat för det här mötet. Vilken typ av karaktär vill man ha på det här? Är det ett publikt möte där man öppet ska gå ut och berätta det här för alla? Ja, då väljer man en viss typ av teknologi för att sprida det hela. Vi vet ju att nu med Facebook har ju, ja, nu i vinter så öppnar de ju upp möjligheten att köra live från var mans och kvinnas telefon direkt i fickan och nå en tusenhövdad publik om det så är. Så det är ju också någonting som har demokratiserat sändningsmöjligheterna. Är det internt man vill sända, där man vill ha någon typ av antingen access eller en annan typ av produktionskapacitet. Om man vill ha mötet producerat, det näst högsta, där man alltså vill göra ett intryck, man vill ha en garanterad yta. Det får inte riskera att bli någonting tokigt. Och högst upp, high profile, det handlar ju om presskonferenser där teknik och ett dåligt intryck skulle dramatiskt skada budskapet på det man försöker säga. Och innan vi då som kommersiell aktör tar ett samtal vidare med kunden, så är det ganska viktigt att man har bestämt sig på vilken nivå man vill ha, vilka förväntningar man har på den här produktionen. Till exempel en publik sändning, den kan kanske mycket väl skötas med egen personal, kanske till och med den som pratar kan sända själv via Facebook eller någon annan enklare och kanske billig, mer konsumentinriktad produkt. Medan man internt vill ha lite koll och använder kanske interna resurser på IT-avdelningen, men ändå ha en del koll. Om man vill ha en producerad sändning, då brukar man ofta anlita och upphandla det och öva i förväg. Man kanske vill ha namnskyltar och sådär. Och på en high profile, då vill man garanterat ha den grafiska profilen. Man väljer vilken musik man har, vilken stämning man vill ha tittaren på innan man kommer in till exempel. Och sådär. Och prislappen är ju då, det kan ju skilja ganska mycket. Bengt tidigare var inne på att det kan kosta 100 000 kronor per dag ända ner till att det faktiskt är gratis. Och det kan nog kanske stämma en high profile sändning
kan nog ligga på en mellan 50 och 100 000. En producerad sändning där man ändå har en extern tekniker och där man har separata kameror, ljud, mikrofoner och sådana saker. Namnskyltar, logos, möjlighet att spela in upp inslag och naturligtvis vissa presentationer och så. Då kan ju prislappen hamna då från 25 till 50 någonstans. Och internal, om man har lite enklare krav, så kan det vara betydligt billigare. Tittar man på vilka metoder som man kan använda, som vi använder men som är vanliga i branschen, så är det YouTube förstås, det känner vi till. Skype for Business har ju nu släppt också deras broadcast-verktyg som gör att man kan komma åt den med hyggligt god kvalitet. Limelight, det är en leverantör som har såna här servrar, poppar, point of presence över hela världen. Så de använder vi en hel del när vi vill ha garanterad kvalitet även i Asien, Sydamerika och Nordamerika. Ambuser, som Naturvårdsverket använder, kan man mycket väl också tänka sig att använda. VIP-kompodium har också egna servrar som vi kör när vi har höga krav på, kanske inte så många samtidiga tittare, men höga krav på tittarlicenser. Vi kan då dela ut den här typen av individuella tittarlicenser som man kan använda en gång och sen brinner den upp, just för att säkerställa att kanske ett delikat innehåll inte hamnar i felaktiga händer. Och sen finns det någonting som heter Wowsta. Det är en nykomling, en amerikansk leverantör som bygger upp hundratals och kanske tusentals små servrar runt om i världen där man kan hoppa och på så vis få hjälp att få ut sitt budskap via Wowsta. Och det här är några exempel. Vi har under många, många år levererat den här typen av uppkopplade event. Det här var från nationella e-hälsodagen där vi har kört 2013, 14, 15. Och där ser man det kan vara ett live-fönster eller ett player-fönster. Och sen till höger så kan man då scrolla i en lista med olika läsare. Och där kanske det finns ett 15-20-tal avsnitt som man då i en sån här on-demand jukebox där man kan i efterhand titta på reprisen, där man kan välja det hela. Och det här producerade vi då tillsammans med Regeringskansliet, Socialstyrelsen, SKL, Vårdföretagen och Famna. Och det här är då en lite enklare sändning som då inte gick från en stor konferenssal utan från en mindre, faktiskt från en monter i en mässområde. Och det var för Centrum för e-hälsa i samverkan där som vi var med och spelade in det där. Så att där ser man hur det kan se ut. Och jag håller med Bengt här tidigare att det är en myt att sändningar parasiterar på det fysiska mötet. Vår erfarenhet efter 15 år i branschen är precis tvärtom. När man sänder ut det hela så får man mer attention och man skapar ett intresse. Samma sak när man har en play-knapp i sitt flöde eller på sin webbsida. En play-knapp är en klickmagnet som drar till sig intresse. Så att video attraherar, det ska man. Och samtidigt den här svansen, nyttosvansen av konferensens värde finns kvar. Och även när man har en konferens med flera parallella spår, det är ju, man kanske har en keynote och sen har man flera parallella spår, då kan man alltså, behöver man inte välja, utan man kan turnera i de olika spåren i efterskott. Ja. Peter, det var några findings som jag bidrar med på min tid här, 13 minuter jag pratat. Några omedelbara frågor från dig, Peter? Nu hör inte jag dig. Är jag ensam om att inte höra dig? Eller? Nej, jag hör honom inte heller. Peter, sätt på din mikrofon. Tack ska ni ha. Bengt, du får gärna komma in också.
Bengt L. Det är ju jättepraktiskt. Man ropar Bengt så kommer alltid någon. Ja, det är jättesmidigt. Jag tycker vi ska köra det i fortsättningen. Enbart Bengt i dessa webbinarier här. Stort tack för denna genomgången. Det är mycket, mycket erfarenhet, lång erfarenhet som ska kokas ner på 13 till 15 minuter här som ni har här. Tack, föredömligt korta här. Ni måste varit väldigt tydliga i era presentationer, för vi har inte fått in så där jättemånga frågor här under tiden. Därmed så det har poppat upp det. Jag kan tänka mig att det sitter massa lyssnare och åhörare som har massa frågor som kommit fram, bland annat jag som har lyssnat på här. Det var, jag tyckte en av de här sakerna som är ett stort frågetecken här är var ska man lägga sig i de här trapporna som du förklarade, Benkan, om beroende på vilken nivå man ska lägga sig på utsändningarna, hur mycket man ska lägga i pengar och hur välproducerat det ska vara. Om man tänker sig en myndighet som ska gå ut med information till allmänheten, var ska de tänka? Var ska de lägga sig? Du har ju varit i den situationen, Bengt Littorin här. Var på den trappan skulle du börja säga att ni är någonstans? Alltså vi ligger ju relativt långt ner. Som jag sa, att när vi handlar motsvarande teknik som vi använder själva, så kan vi hitta det för mellan 10 och 15 000 per dag. En kamera, sända presentationen. Och det duger i väldigt många sammanhang. Vi gör ju egentligen aldrig sändningar till allmänheten, utan det här handlar ju om sändningar till våra samarbetspartner, länsstyrelser, näringsliv. De kan ju vara rätt stora. Miljöbalksdagarna vänder sig till både näringsliv och myndigheter rakt över, till exempel. Så att och det är också det jag tänker, att det här måste, det är en fråga för kommunikationsavdelningen, för det är en kommunikationsstrategisk fråga. Däremot så tycker jag det är jätteviktigt, och Bengt sa ju också det då, att man måste veta var man alltså, vilken nivå man vill ha. Så att man inte, framförallt i upphandling, så man inte sen efteråt säger att nej, men vi vill ju ha det mycket bättre. Eller att man upptäcker, oj, det här var ju jättedyrt, vi hade klarat oss med mindre. Och då tror jag att man kanske behöver göra någon gång, man behöver öva och fundera kring det. Men det är en policyfråga som har med varumärket att göra. Hur man ska ut. Liksom. Och sen, men exakt hur man ska ligga för allmänheten, nej, men det vågar inte säga. Jag tror vi skulle kunna göra våra sändningar, åtminstone i vissa sammanhang, till allmänheten också. Och det är en fråga, ni sitter ju på sändarsidan här. Ni producerar sändningar och vill naturligtvis göra det så bra som möjligt och professionellt som möjligt. Men till syvende och sist så är det ju ändå, det är ju på beställarsidan som man får, som du säger också, man får handla upp. Men hur ska man tänka när att man handlar upp? Mitt intryck är att det är ju en glidande skala detta. Man blir mer och mer van vid när att folk Facebook sänder, när att folk YouTube sänder, när att folk facetimar, att man säger blir mindre kritisk från att varit matad med TV hela sitt liv och TV-produktion, och man förutsätter att det ska vara TV-kvalitet på allt, till att få den andra skalan med Facebook-sändningar från ena örat eller vad det nu är ifrån. Vad är acceptabelt? Och därför är jag väldigt glad på förekommande anledning att vi har Lisa Lindström från Norrbottens landsting, och vi har Jens Mattsson från Jönköping med oss, som då får representera beställare eller användarsidan. Så jag tänkte börja fråga er här, i vilket sammanhang har ni använt er utav webbsändningar?
webcast. Kärt barn har många namn här, vi har hört flera här. Vi börjar med dig, Lisa. Ja, Länsstyrelsen kommer jag ifrån, men det kanske var en mindre. Länsstyrelsen, ursäkta. Ja, vi har ju använt oss av webbsändningar främst då under seminarium och utbildningsdagar. Och det är väl kanske, jag vet inte, 10-15 kanske vi har haft de senaste åren. Dels har vi ju flera uppdrag som är kopplade till utbildningsinsatser till landsting och andra aktörer då som är våra. Ursäkta Lisa, vi hör dig lite dåligt. Kan du höja micken lite grann nu? Ja. Tack ska du ha. Ja, så att vi har genomfört en hel del och Compodium har ju varit involverad i flera av dem. Och det är varför vi har valt att göra det, det är ju dels på grund av att vi har ju väldigt stor yta i länet, så att det är ju ganska långt för flera kommuner eller andra aktörer att komma till Luleå där vi främst brukar ha utbildningsdagar för att det är enklast att ta sig dit. Men så att det har ju varit en tillgänglighetsfråga att man kan vara med på länk helt enkelt i den kommunen eller den orten man bor på. Jens, i vilket sammanhang har ni webbtjänst? Ja, Lisa, hon drog ju en del av det och Bengt, han har ju också sagt rätt mycket kring det. För min del så har det handlat väldigt mycket om nationella konferenser som miljömålsdagar. Eftersom jag sitter med i nationella projekt som rör miljömålen. Och då är vi velat att så många som möjligt ska få ta del av det. Och vi vet ju med oss det här, precis som vi har pratat om, att det är många som har, man drar lite på det där med att åka iväg och lägga rätt mycket pengar och framförallt arbetstiden och så, som kostar rätt mycket, och övernattningar och så vidare. Så att främsta området har varit miljömålsdagarna då, där jag har suttit med och planerat dem under flera års tid. Och den här konferensen brukar locka cirka 200 deltagare, så att det är ju inga jättekonferenser, men rätt stora i länsstyrelsevärlden. Så, och det har ju varit väldigt bra att köra just de här webbsändningarna utav det, för att som ni säger, det är kanske inte så mycket folk som tittar på det precis när det livesänds, utan den stora vinsten är nog snarare det här att efteråt kunna titta på valda delar, bara plocka ut, ja men det där var ett jättebra föredrag, det måste ni lyssna på, så kan man skicka ut separata länkar från sändningen. Och det har varit det stora värdet med de här webbsändningarna. Hur tänker ni, vad det, för flera har understrukit vikten utav att man kan titta på det efteråt också. Hur tillgängliggör man? Hur ska man tänka på när att man lägger upp de här länkarna? I vilket sammanhang lägger ni upp det? Och hur gör ni så här reklam för de här sändningarna? Jag kan börja. Det är ju lite olika, men oftast är det väl så att man informerar mejlledes. Och sen ibland, vi har ju vissa webbsidor eller webbportaler som kopplat då till det område som jag jobbar med, jämställdhet, och då brukar vi också flagga där att nu finns den här tillgänglighet, så nu kan ni gå in och titta på. Och många gånger när vi har spelat in så har det varit en begränsad tid, så då har vi kanske haft det tillgängligt i några månader, och då har vi också försökt påminna att ta nu chansen medan det finns möjlighet att ta del av seminariet eller utbildningsdagen. Mm. Ja. Och det är ju så gör ni, Jens. Du är ju till och med kommunikatör. Som Bengt säger, jag blir jätteglad när han trycker på det där, en kommunikativ fråga. Och det är lätt att glömma bort marknadsföringen efteråt. Alltså man får verkligen trycka ut ordentligt och inte bara lägga någon länk där borta på någon sida långt bak i hierarkin som lätt försvinner, utan skicka ut det nästan omedelbart efter konferensen i nyhetsbrev eller e-post med att här finns dokumentationen, och se till att påminna några gånger om det och sprida det i olika kanaler.
så att man håller det lite fräscht, för att folk har en förmåga att glömma väldigt snabbt också. Så att påminner man inte om den här dokumentationen från konferensen heller, går det 2-3 veckor, ja men då börjar det bli rätt sent och då har folk redan börjat tappa det. Så det bästa är om faktiskt om konferensdeltagarna själva egentligen kan nästan på hemresan sitta och kolla om man har hunnit ladda upp dagen efter eller något sånt. Titta på välvalda delar för man vill repetera, för då minns man ju på ett helt annat vis och då sprider de det själva också. Så det är viktiga budbärare man har med, men det gäller att komma ut snabbt med dokumentationen. Ja, precis. Och vad du nämner där, Jens, det är ju att egentligen inte bara de som inte kan komma på konferensen som har glädje av det, utan de som faktiskt var på konferensen som kan gå tillbaka och titta på den. Sen också, så vad var det egentligen som sades? Eller vad som sades i en annan session där, att, som man inte kunde delta i. Hur tänker ni, Bengt? Du har pratat mycket om det här tillgängliggörande. Vi skulle plocka ihop ett material om hållbar stadsutveckling till exempel. Det skulle Naturvårdsverket kunna vilja göra. Ett litet workshopmaterial att skicka ut till föreningsliv eller kanske kommun, alltså miljökontoren eller andra delar av kommunen, för att fördjupa sitt resonemang kring hur man kan jobba med hållbar stadsutveckling. Ja, men då har vi förmodligen ett antal frågeställningar som tycker att det här ska ni diskutera. Men sen har vi dessutom i de redan konferenser vi redan har haft föreläsningar som vi skulle kunna plocka in som inspirationsföreläsningar. De kommer förmodligen inte från samma konferens, utan vi plockar med någon här och någon där. Och då får vi på ett väldigt lätt sätt ett workshopmaterial som man skulle kunna jobba med. Och då finns, jag menar, det finns hållbar stadsutveckling, men det kanske finns hälsa och rörelse, eller det finns massa olika ämnen, luftvård, ja, som vi skulle kunna göra. Så att bredda tänket runt det vi har gjort och se till att det kommer till nytta, för det här är produkter. Det är inte efterbörden från en konferens, utan det är en ny produkt där konferensen var produktionstillfället, men det är en produkt i sig själv. Jag kan ju bara, om jag får inflika, bekräfta det Bengt sa där i början kring att man får inte färre deltagare på konferens för att man webbsänder. Jag var en av de där som ställde frågan till Bengt för flera år sedan kring just det. Jag var lite orolig, men de konferenserna jag varit med på, Mötesplats skyddad natur, där jag varit moderator också, där vi gick ut tidigt med att det här kommer att webbsändas med. Jag menar, det var ju fullpackat med folk. Så det är ju ingenting som minskar deltagandet, snarare tvärtom faktiskt. Att det sprider sig mer och mer. Jag menar, miljömålsdagarna har ju bara ökat i deltagande för varje år. Det som jag tänker är kanske den stora utmaningen där vi inte riktigt har vågat oss fram, det är ju de här små konferenserna som var inne på, var man lägger gränsen. Och där har vi faktiskt inte tagit någon riktig diskussion om, för ofta är det ju många intressanta konferenser som kanske är de här små, där man är 50 deltagare, där man får helt andra diskussioner som är kanske än mer värdefulla att dokumentera på det här viset och sända. Toppen, jag ser att vi har fått en fråga från Selena här i chatten. Ja. Det är lite olika beroende på vilken kanal man använder, men på Bambuset till exempel och även YouTube så kan man länka i tidskoden, så man taggar upp med namn eller någonting
på det specifika tillfället där just en föreläsare börjar, och då blir det en länk som länkar in till tidskoden just dit. Och det gör vi med alla konferenser, att vi länkar upp dem så att man ska kunna ha länkar till de specifika föredragen. YouTube har det dessutom fördelen att du kan klippa ner föredragen. Så att du lägger varje föreläsning separat, kanske i en spellista som tillhör konferensen. Så det går absolut att göra, och det är inte speciellt svårt. Men det är väl också till också det här efterarbetet. Ja, men det måste man göra, för att hela konferensen eller en hel sändning på 2-3 timmar, den blir ganska oanvändbar om man inte hjälper användarna sen att hitta rätt i den. Och vi får ofta eller uppdraget att göra en condensed version. Därför även att sitta i 20 minuter, vi blir väldigt fragmenterade, och när man klickar på en play-knapp så förväntar man sig ofta någon typ av redigerad version. Så att vi gör ofta en kondenserad variant som bara är ett par, 3-4 minuter max. Och det är också ett sätt att kunna editera fram den riktiga nyttan av en konferens. Mm. Så det kräver lite efterarbete här också. Jag skulle vilja gå tillbaka till våra beställare här, Lisa och Jens. Så, vad var det som fick er att faktiskt sätta igång med detta här från början? Varför tog ni det här beslutet? Vi har haft långa avstånd länge här, som Lisa berättade om här. Men hade ni påtryckningar från andra deltagare som inte kunde komma till, eller var det en idé ni hade? Ja, alltså jag tror att det har varit lite både och. Alltså det har både kommit från målgruppen som vi har ute i länet, men också att vi själva har tyckt att det är ju väldigt fiffigt att kunna inte behöva kanske åka runt till alla 14 kommuner fler än en gång, så att säga. Så att det, jag vill säga att det är både och, att vi själv ser att det är jätteviktigt och jättebra, speciellt de här faktiskt konferenserna som vi kan spela in och spara, så att säga. En del gånger är det ju så att föreläsarna själva inte vill att vi ska spara dem, utan då får vi bara köra liksom live så. Men, Ja, för vår del så handlar det i början om det här klassiska, som jag faktiskt också tror är ett litet misstag av många, och tänker att nej, men tänk de som blir sjuka, som inte kan komma, som har avanmält sig, att de ska kunna se. Och när man tänker på det viset som vi gjorde i början också, följda, då kommer det att handla så mycket mer om en ekonomisk fråga att göra det här. För då blir det så få personer, och då är det lättare att stryka på en sån här sak, istället för att tänka det i ett större perspektiv, som vi har varit inne på med att ja, men det här är en jättebra dokumentation av konferensen istället, och ser det så. De flesta tror ju också bara det här att nej, men det räcker med att lägga upp PowerPoints ifrån konferensen, men det är fullständigt värdelöst, för man lär sig väldigt lite utav det. Däremot, inspela filmsekvens är ju fantastiskt för att få in saker. Så att det är snarare det där vi har vänt i tankebanorna kring varför vi ska webbsända konferenser. Så att från början, från att ha varit för att täcka upp för dem som är sjuka eller inte kan komma för de vabbar, och ge dem chansen, till att bli en dokumentation för alla och för dem själv också. Mm. Så ett mervärde till konsekvensen av seminariet eller konferensen där. Så det, en fråga till dig också. Men
mervärdet i att titta på, det har lite grann också vilken nivå man lägger sig professionaliteten på det. Men om man tittar på en del av de här konferenserna så ser man att man har satt en kamera längst bak och sen så ser man ett litet knappnålshuvud prata om det. Bra ljud, men att man ser att det är en föredragshållare där framme. Och sen så filmar PowerPointen på avstånd. Sen så nästa steg då man kan zooma in på den här personen och sen så flytta till PowerPointen. Och sen så nästa steg att man faktiskt får en PowerPointen i ett separat fönster. Vad ger mest och var bör man lägga sig? Hur tänker ni? Precis som Bengt säger så är det ljudet. Alltså det är, för ni har säkert märkt med er själva när ni tittar så här. Är det korta sekvenser då tittar man gärna på filmklippen också och på personen som pratar. Om det inte är själva anförandet som sådan där personens kroppskemi och allt sånt här och utstrålningen, att det är det som är i fokus utan själva innehållet, då slutar man ändå snabbt titta på filmsekvensen och då lyssnar man snarare och sitter och jobbar med annat medan man sitter hemma och ja, lyssnar igen där för föredraget. Så att jag skulle säga ljudet är absolut viktigast ändå att få knas på det. I slut blir det tråkigt att titta på en person i en halvtimme som går fram och tillbaka på scenen. Ja. Håller du med om det, Benkron? Ja, det gör jag absolut. Vi har nog webbsänt många timmar. Sånt som kanske skulle ha hamnat i papperskorgen. Men en annan sak som man kan tänka på, det är ju att nu pratar vi mycket om ett service för dem som för publiken. Jag vill också påminna om möjligheten att faktiskt attrahera föreläsare med hjälp av videolänkar. När man arrangerar konferenser, framförallt högnivåkonferenser, så vill man ju ha keynote-gäster som verkligen är ämnesföreträdare av hög rang. Många av dem kanske finns utanför Sveriges gränser. Många av dem kostar jättemycket pengar och många av dem har inte tid att komma till Europa eller Sverige eller så. Men de kan avvara en timme framför en videolänk, vara med och berika en konferens. Så att mixa videokonferens som intag och det här streaming som leveransmekanism. Både för en distanssittande publik och också en lokalt sittande publik. Det tror jag kommer mer och mer. Genom att det här med att upprätta videolänkar inte längre är så himla märkvärdigt. Utan man kan använda webbkameror till och med från mobiler och enkla datorer. Nu för tiden med programvaror som är väldigt bra. Förvånansvärt bra om man har bandbredd och så. Så att det som förut var en nödosam och teknisk pysslig och dyr procedur kan gå väldigt enkelt. Och då kan man berika gäster kring bordet virtuellt. Ja, då får vi ytterligare en dimension på inte bara video output utan även video input. Den virtuella delen. Där. Det är en intressant synvinkel på dem. Jag tänkte höra med er också vad ni ser trenden är. Det är vad ni själva tänker på, hur ni tänker framöver. Vad ni har för strategi för webbsända framöver från framförallt Naturvårdsverket och från Lisa och Jens här. Men jag skulle väl också vilja höra med våra deltagare här, som våra lyssnare och åhörare här, hur mycket det används idag här. Jag har en liten minipoll här som ni gärna får fylla i här för att se om ni faktiskt sänder konferens och använder er av detta i dagsläget eller om ni har planer på det här.
Och gärna dela med er kort om era erfarenheter av det. Men jag kan under tiden som ni skriver i här så kan vi höra med Lisa och Jens, eller Lisa först. Hur planerar ni göra här framöver? Ja, alltså just nu idag har jag ingen sådär på väg in, men det absolut kommer vi att fortsätta med. Det är jag helt övertygad om. Det har gett mer smak. Jag tänker att det är liksom igen där med tillgänglighetsperspektivet med på grund av också våra avstånd i länet så är det jätteviktigt. Och jag tänker att vi har ju ett uppdrag för hela länet så därför så behöver vi tänka in det när vi planerar konferenser eller seminarier. Så att vi kommer absolut att fortsätta med det. Ja. Ja, och för vår del så blir det ju som jag sa innan att försöka ta höjd för fler små konferenser. Att webbsända dem är att inte låta den tanken på kostnader eller sånt stå i vägen för det. För att de är som sagt ofta väldigt värdefulla. Det är väl ett råd till alla att inte bara tänka att man ska webbsända de här jättekonferenserna. Kör de små seminarierna som kanske inte lockar mer än 50 personer eller färre än så. De är lika värdefulla de att ha och sända och inspela dem. Ja. Mm. Men det är i så fall så jag kan tänka mig rent ekonomiskt att det får vara, man får i så fall lägga nivån då på hur avancerade sändningar man har. Och även tiden som man lägger på efterarbetet sen efteråt. Om man nu ska göra det i allt större skala, allt större andel av ens verksamhet och seminarier där, så att det inte tynger ner ekonomiskt i organisationen. Men jag tror att det också kommer att man ska inte vara så rädd för det, för att det är alltså vi ser ju precis som på Facebook med att mer och mer alltså ja, jag tänker att alltså, eftersom de flesta av oss jobbar med konferensteknik redan idag och kompletterar man vi kör ju Lynk då, men Lynk ska för business, om vi kompletterar man det med en bra kamera och se till att koppla in sig på det ljudsystem som man har på konferensen, så får man förvånansvärt bra inspelningar i det här. Vi gjorde en forskningskonferens för några veckor sedan där jag kunde inte vara med, så att ni får köra det via Lynk, och med hjälp för dem att koppla upp det, och det blev riktigt bra. Så att, precis som sagt här innan, att ja, men, ni har redan teknik för det, så att experimentera med det ni har. Och det funkar också med en mobiltelefon. Det är många som gör det också. Men se till att ni får bra ljud. Det är väl det liksom. Och sen kan man utifrån det säga att nej, men här var vi inte nöjda. Vi vill göra det bättre. Ja, men då kan man göra det. Jag tror nämligen så här. Den första gången vi gjorde någonting som var en konferenssändning. Då gjorde vi med ett webbkonferenssystem som inte finns kvar längre. På miljöledning i staten för en massa år sedan. Och det var någon dålig gammal webbkamera som vi satte upp, och sen var det ljudet var väl från någon mix som vi ställde i närheten, och det var nog inte riktigt njutbart. Men de deltagare som inte kunde vara med, de var ju överlyckliga. Jag tyckte det var fantastiskt att det gick att göra. Det hade vi aldrig klarat av att göra idag. Det hade vi inte fått godkänt på. Så jag tror att kraven ökar. Ju mer man blir van så ökar man. Samtidigt som det på vissa nivåer kanske minskar. Vi accepterar vissa typer av redigering idag som vi inte accepterade 5-10 år sedan. Om man tittar på videosidan. Men kraven på ett väldigt tydligt ljud och att man ska kunna se presentationerna och det väsentliga hela tiden. Det är nog untouchable. Det måste vara så. Men experimentera med det ni har. Det är mitt råd.
Ben Kron. Bengt, du pratade om konferensåtervinning och jag har en annan observation på samma tema. Om man har en årligt återkommande stor konferens där man träffar, man nätverkar. Man ska inte underskatta det fysiska mötet. Det är, även om jag är i den digitala mötesbranschen så är jag den första att hålla med om att ett riktigt bra fysiskt arrangerad konferens är väldigt värdefullt. Men då måste man ha mer tid just för den här interaktionen. Att sitta och åka och sitta och titta på PowerPoint, alltså det borde vara kriminaliserat tycker jag. Utan då ska man göra saker och ting som faktiskt inte går att göra i det här forumet. Då ska man äta mat, då ska man spela golf eller ja, vad man nu hittar på. Ha jättemycket interaktionstid, mingeltid i konferenserna. Och det vi ser nu det är ju att man kan ha den här typen av teknik som in between. Så att man kanske har ett antal digitala... Ja, jag håller helt med Bengt här. Och det är... alltså, vi talar om flippade konferenser. Och skolvärlden talar om flip-classroom. Det vill säga man kom på att det var jättedumt att föreläsa om hur man löser andra gradsekvationer för eleverna. Och sen när de väl hade hört och inte förstått riktigt exakt hur det gick till så fick de gå hem och öva själv utan någon hjälp. Och då bytte man det så föreläsningen spelade läraren in på YouTube och sen kom de tillbaka hade sett föreläsningen och hade läraren där för att förstå vad det handlade om. Det här funkar ju också bra i våra konferenser. Vi experimenterar med det några gånger. Det är ju lite grann som Bengt sa. Att framförallt på workshops på konferenser att man får föreläsningen till workshopen innan och när man kommer till mötet då har man tittat igenom den, kanske till och med två gånger för att förstå vad det handlar om. Bearbetat det, för tiden hjälper oss i det. Och sen får vi all workshop-tiden för att faktiskt interagera som är det enda unika i det fysiska mötet. Så att den här hybridmöten, flippade hybridmöten tror jag kommer att komma mer. Att utnyttja tiden till det som är väsentligt och sen utnyttja tekniken till det som gör att vi kan frigöra tid till det som är väsentligt. Och den är intressant. Jag jobbar ju som lärare också och vi jobbar mycket med distansutbildning. Men en sak som vi har märkt det är att vi är fortfarande kvar i klassrumstänkandet. Vi tänker i termer när vi förlägger den tiden, när vi allokerar tid för att ta för lärande. Vi fortfarande tänker att det ska vi ska insupa den informationen när vi väl sitter i något klassrum eller i någon konferenssal och så vidare. Så att det är svårt att få elever eller deltagare att titta på detta i förväg. Även om det är ett smart koncept och det är verkligen att man bör göra så här, så är det så gäller det att få folk att tänka om att till och med vi har börjat schemalägga tid när att de ska titta på saker. Vi skriver in i schemat att nu är det tittartid och sen så har vi tid när att vi interagerar. Så, det gäller att vi får det här tankeparadigmskiftet också. Det är intressant. Vi har pratat mycket om att spela in saker. Och sen så har vi pratat om var vi ska lägga de här länkar och hur vi ska se till att förmedla dem, kommunicera dem. Hur länge ska vi spara de här länkarna? Hur tänker ni kring detta här? Oj, vilken bra fråga. Det är alltid sånt man diskuterar att webben ska inte vara för mycket arkivfunktion och ligga i 10 år. Jag skulle säga så här, webbplatsen ska inte vara en arkivfunktion. Det är bra. Den ska man renodla, den ska vara tydlig. Men däremot så finns det ju ingen anledning att ta bort från sökmotorerna det som vi redan har gjort. Alltså,
i princip allting ska vara tillgängligt om man, Bengt, om man verkligen får ta det. Vad säger du? Och dessutom kom ihåg att alla våra inspelningar är offentliga handlingar, det vill säga vi får inte radera dem. Så att, att de ska vara tillgängliga även fortsättningsvis, det är ju lagstadgat. Men sen håller jag med om att man ska inte lägga upp allting på webbplatsen så man nedlusar dem med dem. Men att kunna söka fram, kanske indexera alla föreläsningar som har gjorts. De behöver inte ligga i samband med sin konferens, men att jag ska kunna hitta föreläsningar om hälsa och miljö. De som finns genom åren. Och det är ju intressant att kunna hitta hur har den här frågan utvecklats över tid också. Jag skulle vilja fråga våra åhörare. Vi har ju, vi ställer frågan här om era organisationer sänder seminarier och konferenser. Och vi ser att 10 stycken har totalt sett har sagt att de har gjort det någon enstaka gång eller regelbundet. 6 stycken säger att de gör det regelbundet. Det är jättekul. Kan ni inte berätta i chatten i vilka sammanhang som ni faktiskt gör det där? Det vore jätteintressant att höra. Så vi får lite mer erfarenheter från att se vad som faktiskt görs i myndighetssverige här. Peter, en fråga från mig då till dig som är inom skolan. Lärarna har ju under många år tidigt varit aktiva motståndare mot att spela in lektioner eftersom man då har befarat att man nästa termin blir reducerad till en play-knapp och får ställa sig i arbetslöshetskön eller någonting sånt. Hur är stämningen inom lärosätena nu för att bli inspelad? Det är lustigt att du frågar det, Bengt, för att på morgonen så satt jag faktiskt och svarade på en fråga inom ett EU-projekt där att man har bestämt sig, istället för att producera en liten rapport som kommer tryckas i 100x och kommer skickas ut till 63 personer som läses ut av max 6 personer, ungefär högst 6 sidor i de här och det spenderas miljoner kronor utav det, så gör man en kurs utav den som kommer att nå 10 000-tals deltagare här. Och det är ju väldigt glada för att då får man bättre spridning på forskningsresultaten. Så det är ett konsortium av olika lärare som har gått samman från Europa och som spelar in 5-10 minuter långa filmer. Men då börjar en intressant diskussion och säga, vem kommer äga de här filmerna? Var ska de ligga någonstans? Får jag använda dem om jag slutar på det här universitetet? Vad händer då med dem då? Får jag ta dem med mig då och så vidare? Så där är vi fortfarande inte en legal gråzon, men det är fortfarande väldigt diskutabelt och att många som ställer sig frågande kring det. Vad som gäller idag på de stora plattformarna är att universiteten äger materialet. Och så är det i de flesta universitet och högskolor runt omkring i världen. I Sverige så har vi något som kallas lärarundantaget, vilket gör att vi som undervisar, vi äger materialet. Så att det är lite svårare i Sverige, men om man lägger upp 5-10 minuter på de här stora plattformarna, då är det universitetets, då friskriver man sig och säger att universitetet får fortsätta använda detta även om jag skulle flytta till näringslivet eller till ett annat universitet. Och förhoppningsvis så sitter inte all din kunskap, allt du har lärt dig och allt du har kan förmedla i 5-10 minuters video. Så att det är relativt lätt för universiteten att argumentera kring det. Men visst, det är ett mindset och det är gamla traditioner som spelar eller som sinkar det här arbetet och mycket diskussioner kring det.
Sen får vi, har vi fått lite input härifrån i chatten här. Bolagsverket gör det regelbundet några gånger i månaden. Polls funkar inte i mobilen, så vi är en myndighet till som sänder. Mm. Ja, vad kul. Och fått från Bolagsverket här också. Så att Boverket också var en myndighet som jag har sänt för länsstyrelse vid sidan av. Jag har sänt för några andra. Har du sänt för andra myndigheter? Lunds universitet eller Bengtsson? Vid sidan av. Och vi jobbar ju regelbundet med landstingen. Alla landsting, de avropar olika mängder av tekniktjänster. En del landsting gör det hela själv, andra outsourcar helt och hållet. Vi har också haft avtal med Finansinspektionen, Skolverket och några andra genom åren som vi har hjälpt med olika sändningar. Men det blir mer och mer vanligt också inom det privata näringslivet att man använder den här typen av teknologi att ta hand om sina återförsäljare, sina partners, sina kollegor, kanske utbildar leverantörer i svensk ordning och reda och såna här saker. Så att man ser att digitaliseringen tar ett grepp och den här, vad ska vi kalla det, rädslan tycker jag sakta byts ut mot en nyfikenhet och en kreativitet att använda de här verktygen för att skapa någonting gott. Så vi är väldigt positivt inställda nu till det som händer i samhället. Vilken nytta man kan skapa genom att få människor att samtala och komma samman. Även om man försöker bygga murar runt om så bygger den här tekniken broar. Det är helt klart. Avstånd spelar ju ingen roll längre. Det tyckte jag var riktigt bra avslutande ord här från dig, Bengt. Jag ser att tiden rinner ut. Jag är väldigt, väldigt glad att ni har kunnat ställa upp och berätta om era erfarenheter av webbsändningar här. Inte minst Lisa som med väldigt kort varsel har ersatt sin kollega här i Västerbotten har kunnat hoppa in. Stort tack allihopa. Vi spelar in detta och vi sparar den här länken så att vi kan återvinna detta webbinariet. Och vi kommer tillgängliggöra detta på REMS hemsida. Där ni kommer kunna hitta det förhoppningsvis i något redigerat skick där. Tack alla som har varit med och lyssnat och varit med och bidragit i chatt och pollar här. Och på återseende och på återhörande här inom någon månad med ett nytt intressant webbinarium från REM. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack allihopa. Hej då. Då ska vi se till då kommer vi göra nu stänger vi inspelningen.